Sissi, hur ser den svenska filmhösten ut? Den ser ganska spännande ut. Det är en del smala filmer av människor som jag inte har hört talas om. Och sen är det då breda filmer som ska rädda siffrorna för svensk film. För första halvåret var, som vi berättade tidigare idag, katastrofalt dåliga. Men nu står jag här med Frida Hallgren och Martina Haag som är med i filmer som kanske kan hyfsa siffrorna. Frida, du ska vara med i Så och på jorden, som alltså är uppföljningen på Så som i himlen, som ju blev en stor succé. Och Martina, du spelar huvudrollen i din egen film, kan man nästan säga, som heter Glada hälsningar från Midsommarträsk. Ja, den bygger ju på en bok som jag skrev för några år sedan som också heter Glada hälsningar från Midsommarträsk. Och nu ska den äntligen bli film. Frida, vi börjar med dig. Hur kom du att säga att du ville vara med en gång till? Det var lätt. Att få gestalta en roll igen en gång till, i en hel långfilm till, som har varit en sån tittarsuccé och som många tyckt så mycket om. Det är bara helt fantastiskt. Jag har längtat efter henne. Det blir ju egentligen ditt stora genombrott att spela Lena i Så som himlen. Ja. Men du, jag vet också att när vi pratade vid då för 10 år sedan, när förra filmen kom, att det var en väldigt jobbig inspelning. Kai Pollak är en ganska krävande regissör. Hur tycker du att det var den här gången? Ja, men jag tycker att det var helt fantastiskt. Alltså, vi har haft ett så bra möte, vi har haft ett så fint samarbete. Och jag tycker att det är så kul, för vi möts verkligen i att liksom nörda loss. Vi är otroligt ambitiösa bägge två. Och vi vill bara att det ska bli så bra som möjligt. Och vi bryr oss om minsta detalj, och det gör Kai också. Och då är det klart att man har liksom meningsskiljaktigheter. Men den här gången, jag tycker att det har varit så roligt. Och det är bara, liksom, bara fruktbart, verkligen. Och för de som inte har känner till den här historien, så spelar du alltså Lena som bor uppe i Ljusånger, eller vad heter det? Ljusåker. Ja. Och sen i förra filmen så blev du med barn med Mikael Nyqvist som var körledare, och så dog han, och nu ska du föra kören vidare. Ja, men precis. Jo, men den här filmen har ju ett annat stråk också. Hon har ju ett sorgebearbete som hon håller på med, och blir ensamstående förälder. Och samtidigt så tar hon sig an denna vision och mission att leda kören i kyrkan. Ja, jag tycker det är väldigt spännande och väldigt skönt att se en kvinna göra det. Och Martina, vad har du för mission i Midsommar? Den handlar ju om Nadia som är singeltjej i Stockholm, som väntar på att få adoptera ett barn. Och så ändras reglerna för ensam adopterade kvinnor, så att det är så långa köer nu, så att då prioriterar de kinesiska adoptionsmyndigheterna att man ska vara gift. Så då har hon 30 dagar på sig att hitta någon att gifta sig med. Men i Stockholm så finns det liksom ingen som hon känner. Men hennes syrra bor uppe i Midsommarträsk. Och hon lovar att snabbt hitta en kille som kan schyssthetsgifta sig med henne. Bra. Och det är då Ola Rapace som spelar renskötaren som Nadja kommer att få ihop det med, eller? Ja, alltså Ola spelar Jocke då. Och grejen är att Nadjas syrra åker iväg ganska snabbt från Midsommarträsk. Och det visar sig att hon har låst fel namn på adoptionscentrums sida. Liksom. Så att, det blir väldigt mycket förvecklingar. Ja. Men du, det ska bli spännande att se den. Är det roligt också att spela huvudrollen i en film som man själv har skrivit manus till? Det kan jag rekommendera. Det är faktiskt det absolut roligaste sättet att jobba på. Ja, nu ska vi in här på presentationen och se vilka filmer som har premiär i höst. Wow! Bra energi. Tack så mycket, Sissi, Martina och Frida.